We need a hero. We're rolling up for a hero to the morning light. Gotta be strong and it's gotta be, then it's gotta be larger than life. We need a hero. Rolling up for a hero to the morning light. And it's gotta be strong and it's gotta be fast and it's gotta be fresh from the fight. Larger than life. Så låter det. Du vet, innan jag kommer på. Allt väl. Det är min Simpson. Det är min Simpson. Så sätt inte på den i onödan, den låten. För risken är att jag kanske kommer på. Då tror jag att jag behövs. Det är typ som min bat signal liksom. Fattar ni? Så use sparingly only. Bonnie Tyler's Hero. Det är min låt. Vad så ni vet. Vad har jag tänkt på? Jag är på lite superhjältehumör idag. Som ni kanske märker. Jag kollade på The Incredibles 2 förut idag. Shit vad bra den var. Fruktansvärt rolig att läsa. Skitgrym var den. Astunga actionsekvenser. Bästa superhjältefilmen jag har sett. Alltså. Shit vad bra den var. Asrolig, man blir glad av den. Animerade filmer är shit alltså. Jag och Fabio såg den. Den var skitrolig. We need a hero. I'm holding up over here until the morning light. Den låter man inte med i filmen, men det är mitt soundtrack. Det är det. Fan, vad gör jag? Vet ni allt? Förut. Jag är så jävla känd. Så att förut i typ 3-4 år så trodde jag på fullaste allvar att jag hette Oh my god, det är han! Kolla! Aha! Jag trodde att jag hette det. Jag bara, men vad hette inte jag? Jim? De bara, nej. Alla skriker bara, Oh my god, det är han! Aha! Och så bara, du vet, bara rasslar. Trosor bara trillar överallt. Folk halkar på sina egna snigelspår och bara bryter i höfter och skit. Skitsorgligt. Skitsorgligt. Så jag måste bära med mig handdukar för att undvika att bli stämd liksom. Säkert skull så har jag ofta med mig en påse handdukar just in case. Man vill inte att ni ska göra det illa ju, bara för att ni blir uppspelta. Det känns orättvist. Men jag heter Jim, vet jag nu, jag vet det. Det är bara att alla vet inte det, utan de blir bara kera till sig liksom. Så det är livet. Som superhjälte. It's a hard knock life man. It's a hard knock life. Fan, mitt hår ser ut som skit idag alltså. Skit i det. Nej men fan, kolla på The Incredibles 2. Den var riktigt rolig. Faktiskt. Jävligt kul var den. Superbebisen är fan the shit alltså. Man är faktiskt superbaby. Den har alla krafter i hela världen. Den är skitcool. Oh, jag tänkte tipsa om en jävligt bra podcast. Jag gillar ju komedi, uppenbarligen, som ni säkert har förstått. Men en av mina absoluta favoritmänniskor på hela planeten, som jag tycker är verkligen en av världens absolut roligaste människor, det är Conan O'Brien. Jag tycker Conan O'Brien är fucking... Han är ett komiskt geni alltså. Han är så jävla rolig. Och han har en podcast som heter Conan O'Brien Needs a Friend. Den finns på en kanal som heter Central Pillow. Conan O'Brien Needs a Friend är fruktansvärt bra. Conan O'Brien är en av världens roligaste människor. I fucking love him. Så en kompis med typ alla andra av mina favoritkomiker också, så att, som Bill Burr och Will Ferrell och ja, alla roliga människor liksom. Fruktansvärt rolig podcast. Rekommenderar starkt. Om ni har tråkigt så dra på den. Det är som om jag var ännu roligare och lite mer rödhårig bara. We need a hero. No.
Jag fick en godis av Fabbe. Schysst va? Det var någonting jag ville prata om. Jag blev så uppspelt att vara ett superhjälte. Skit liksom. Och så fick jag en idé. Så var jag tvungen att spela in den. Sounds funny. Ja. Det står helt still i min skalle. I'm a little bit tired. Jag är ganska glad om det. Just det, jag har idag, jag stekte ägg idag och hade på macka. Så stekte ägg på så här lingongrova. Jävligt gott. Så hade jag kavla på också. Skitgott var det. Yeah, lyckta till det med maten alltså. Gärna kille, så är den här Black Kim. What a fucking beast, huh? Hur fan mår ni då så här på måndagen? Fan, en rolig, en intressant grej. Jag ser ju allting i mönster. Jag är verkligen allt. Jag märker på måndagar är det väldigt mycket mindre glada kommentarer och sådär. Det märks att folk mår lite sämre i början av veckan. Det förstår jag. Så därför tänkte jag att det vore extra passande med en rolig video idag. Som ni kan bli glada över, förhoppningsvis. Det är varmt här inne. Det är jag som är helt bra. Om jag pallar kör jag en live i helgen igen. Jag tror inte jag orkar köra mer än en gång i veckan faktiskt. Jag tror fan inte jag gör det. För jag är fortfarande verkligen helt slut i skallen. Så... Men det är en bra sak, då kan jag dedikera mig mer. Liksom. Så blir det liksom mer, så blir det lite mer speciellt också. Så blir inte ni så jävla bortskämda heller. Fucking junkies. Ni är ju så, det vet ni ju. Får ni i fingret och tar ni i handen. Bara mer. Feed me. Wow. Så försiktig med att knacka in alltså. I'm addicted, det vet jag. Men små doser är bäst för alla. Särskilt för mig. Hullari, hullari. Jag funderar på att kolla på, vad heter den? The Addams Family, den animerade. Se om den är något att ha. Jag återkommer med en recension. Jag är klar med den. Men tills dess, mina vänner. Kolla på The Incredibles 2. Very, very funny. Bra, må bra film. Det var skitcool faktiskt. Superbebisen is that shit. Den är fucking amazing. Och sen också lyssna på Conan O'Briens podcast. Conan O'Brien Needs a Friend. It's fucking funny. Super duper funny. Utöver det, mina vänner, ta hand om er. Så tar jag hand om er. Så ses vi snart igen. Nu ska jag försöka göra någonting vuxet. Stay black bitches.